Just nu sitter jag i bilen utanför en skola. Klockan är typ 7:50 och på en tisdag. Jag ska på filminspelning. Jag ska vara en soccer playing girl. Och jag tror att det är en så här extra jobb. Men jag får betalt, så det är för en film. En lite större film då. Statister får ju betalt på större projekt. Och så. Vilket är väldigt bra. Och det är bra, för då vet man att det är ett stort projekt i alla fall. Men i alla fall... ja, jag har lite dåligt samvete för att som sagt det är en skoldag och jag skippar skolan för att åka på det här. Vilket jag känner mig lite typ såhär skyldig för, eller vad man ska säga. För att alltså, det är troligtvis bara en statistroll. Jag får ju visserligen betalt, men fortfarande, det känns som att är en dag i skolan värt att offra för liksom en statistroll? Vilket egentligen jag tror att jag skulle säga ja. Men samtidigt så vet jag ju liksom inte riktigt hur mycket jag kommer med. Så jag håller på att debattera lite om det där och så. Men ja, jag får se. Jag ska vara där 8:00 i alla fall. Så jag har 10 minuter på mig. Och jag måste hitta en parkering, för jag tror inte jag får parkera här. Jag står i liksom ett bostadsområde nu. Så jag ska gå och fråga dem var jag kan parkera någonstans i alla fall. Men jag hoppas att det går bra. Jag kommer troligtvis vara här i väldigt många timmar. Och så. Så jag har en lång dag framför mig. Just nu så håller jag på att byta om i en av de här trailerserna. En av trailersernas badrum. Jag ser väldigt fin ut i de här fotbollsshortsen. Jag ska ju spela en fotbollsspelare. Det verkar som att jag ska vara på huvudpersonens lag. Så jag är en av de bra personerna, verkar som. Eller får jag hoppas i alla fall. Och så. Men så ser jag ut i alla fall. Hittills. Tjej, jag ser jättebra ut. All right, guys. Just nu så är klockan typ 8:50 och vi har just börjat typ spela in våran typ första scener. Vi var ju den första scenen eftersom vi är hemmalaget, eller typ huvudpersonens lag. Och vi har typ börjat spela fotboll här på The Field, eller vad man ska säga. Och det gick bra, de tycker att vi gör ett bra jobb. Och alla som är här har hållit typ så här fotbollserfarenheter, så det är bra. Om ni inte visste det så har jag spelat fotboll förut. Och så. Men det är väldigt kul. Det är som att leka och få betalt för det och så. Och det. Och jag kommer troligtvis vara här till 6:00. Har jag fått reda på nu. Men det är jättekul och de här tjejerna är jättesnälla och så. Just nu så har vi haft en paus och de håller på att fixa våra typ fotbollskostymer och så, och vi ska sätta upp för typ den stora matchen och så. Så vi kommer snart göra matchen, så det ska bli jättekul i alla fall. Och så, vi får se hur det går. Just nu sitter vi och väntar på att vi ska ta den stora matchtagningen. Vi har fått våra positioner, liksom, hur vi ska springa och liksom, hur alla scenerna ska liksom, spelas ut och sådär. Jag ska vara typ featured, eller göra 2 stycken saker. Jag ska kasta in bollen från linjen, eller vad man ska säga, vad heter det? Sidlinjen eller någonting. Och sen så ska jag rycka av huvudpersonen från en tjej som hon ska börja slå och misshandla och så. Så att förhoppningsvis så kommer jag få lite typ såhär face time, men det kommer vara väldigt kul tror jag. Jag kommer vara en av forwardsna, jag tror right forward tror jag. Och så det kommer vara jättekul. Dock har vi varit här ganska länge, och eftersom vi är de blåa typ såhär, vad ska man säga, det laget som huvudpersonen är på, så har vi fått vara ute och spelat väldigt, väldigt mycket, så vi har varit ute i solen väldigt länge, så att det börjar bli väldigt varmt och så. Man börjar få lite ont i huvudet av det. Men det är kul i alla fall. Och så.
Just nu är vi klara med alla inspelningarna. Klockan är 5. Och det har varit väldigt kul. Man fick ju spela lite fotboll och sådär. Och det är så här jag ser ut idag. Jag vet inte om man ser så jättebra. Och det. Men det var jättekul. Vi fick spela väldigt mycket fotboll. Och eftersom jag var i det blåa laget så fick jag vara så var jag upptagen väldigt, väldigt mycket. Och de använde mig väldigt, väldigt mycket under dagen. Så jag fick inte sitta och vänta sådär otroligt mycket. Vilket var jättekul, för väntan kan vara väldigt tråkig. Men i alla fall... det var jättekul, jag fick väldigt mycket så här close-ups också. Jag fick kasta in bollen från sidan, vilket då ser man mitt ansikte också blev väldigt bländad. Så jag vet inte riktigt om mitt ansiktsuttryck kommer att se så jättebra ut, eller om man kan se att det är jag ens. Sen så fick jag dra av, vad heter det, huvudskådespelaren som heter typ Jennifer eller någonting. Hon var med, vad heter det, den där serien, vad heter det, Wizards of Waverly Place eller någonting sådär. Så det var jättekult. Jag pratade med henne en del, hon var jättegullig och jättesnäll. Och så det var jättekul. Och de hade stuntpersoner som var jättekult. De typ så här ramlade och gjorde jättemycket så här coola stunt. Och så det var jättekul. Och tydligen så ska den gå på en tv-kanal som heter Lifetime, den här filmen. Och filmen typ heter The Spirits of Chloe eller någonting sånt där. The Spirits Within Chloe heter den. Så var det. Och hon och Jennifer var med i den. Och hon tjejen från Pretty Little Liars var med också. Hon som spelar Mona. Och det, ifall ni vet vem det är. Så det var ganska coolt. Så ja, typ för första gången nu i Hollywood har jag träffat kändisar. Ja. Så, det här är faktiskt första gången jag har liksom varit så här nära. Och så typ någon meter ifrån, eller faktiskt nuddat dem. Eller vad man nu ska säga. Så det var kul. Plus att det betyder att det är en ganska stor film, så att jag kommer synas ganska mycket, vilket är bra. Och det är en bra grej att sitta på CV:t. Så det ska bli jättekul att, när den kommer ut och så. Plus att jag får betalt. Så just nu så håller folk på att byta om. Vissa håller på att byta om för att gå hem. Vissa håller på att byta om för att göra en annan scen som är typ såhär The Graduation Scene. Och jag ska inte stanna för den, för det verkar inte så riktigt som att man kommer få sådär jättemycket FaceTime. Plus att jag har skola imorgon och väldigt mycket läxor. Och så jag måste gå hem. Men som sagt, det har varit väldigt kul. Och jag har fått väldigt mycket typ såhär FaceTime, tror jag. Och så det var jättekul. Och så. Och jag har träffat väldigt mycket roliga människor. Och så. Jag hoppas att det här var tillräckligt. Jag vet inte riktigt. Jag tycker inte riktigt att det visar särskilt mycket när jag typ såhär är på inspelningar. Och så. Men vi har fått göra väldigt många typ såhär takes. Eller vad man ska säga. Typ såhär olika segment. Eller typ olika scener. Och så typ. Först var det typ när vi värmde upp. Och sen så var det typ någon såhär sektion när vi spelade. Och sen så var det typ stuntscenerna. Och typ såhär. Sen så i mitten av allting så får man äta lunch och sådana grejer. Så jag vet inte riktigt. Alltså jag borde visa alla de här segmenten och liksom som man får göra liksom som ingår i, vad heter det, en inspelningsdag. Men jag får göra det nästa gång. Så jag hoppas att ni tycker att det här räcker också. I alla fall tillfälligt och så. Så det här är min fulla utstyrsel idag. En väldigt, väldigt vacker och pretty, vad heter det, fotbollsuniform. Jag har aldrig sett en sån här fotbollsuniform förut. Eller? Och har ett litet tvättband. Skulle egentligen ha den som ett pannband, vilket tog väldigt, väldigt fult ut. Så plus att det var för litet. Eller inte för litet, men det gjorde väldigt ont att ha på sig det. Så jag tog av med det. Och det var en annan tjej som gjorde det också, för att de var inte sköna att ha på sig. Men ja, det här var det som vi filmade idag. Jag vet inte riktigt om man ser så jättebra. De är inte direkt så jättevackra om man säger så. Men det är ju filmpersonerna som bestämmer kläderna, så det har man ju inte riktigt någon sådär val över. Så nu sitter jag i bilen på väg hem från filminspelningen. Klockan är typ 5:30, vilket jag trodde att jag skulle komma därifrån väldigt mycket tidigare. Jag trodde att jag skulle komma därifrån som typ senast 4:30, men som sagt, sånt händer hela tiden här. Det var väldigt kul faktiskt, och riktigt, riktigt kul. Jag är ju van att man får vänta så sjukt mycket längre på filminspelningen, bara sitta där och vänta på att typ bli inspelad några sekunder eller någonting. Men vi fick göra saker hela tiden, vilket var jättekul att faktiskt få göra grejer. Plus att det var, vi fick spela fotboll, vilket var jättekul. Ni vet nog inte det som jag sa förut, att, liksom, att jag har spelat fotboll förut, men jag slutade för väldigt många anledningar. Och men jag tyckte om det, jag tyckte det var jättekul. Plus att personerna där var jätteroliga. Och det var två väldigt, väldigt stora skådespelare där, vilket var jättekul. Och så. Och
Ja, jag tror att jag fick väldigt mycket typ så här FaceTime och så, för att jag gjorde en scen, den scenen som jag gjorde väldigt väldigt mycket med, eller som liksom jag fick vara med väldigt väldigt mycket i, vad heter det, var när jag gjorde ett inkast från sidlinjen och så. Och det gick ju lite sådär halvt. För det första så kommer jag inte riktigt ihåg hur man skulle typ så här kasta in bollen. Vilket jag kastade den ganska dåligt till hon, den här Jennifer Dora, som är, jag tror att hon är huvudpersonen i den här filmen. Och så. Och, men hon var jättegullig i alla fall. Hon var väldigt förstående och så. Men jag tror att, åh gud, vet du vad jag gjorde? Jag råkade fälla henne så att hon ramlade. Åh herregud, jag känner mig så dum. Jag hoppas att inte att hon gjorde illa sig i alla fall. Men, och sen heter det, mina inkastningsscenen i alla fall. Så jag gjorde hela fingret där. När vi körde den här vinkeln så att man skulle, när man skulle se mitt ansikte, då var det en kille som kastade bollen till mig liksom. Jag skulle kasta den till honom och sen kastade han tillbaka den till mig. Så körde vi det några gånger. Då när jag skulle fånga bollen så råkade bollen komma på mitt finger. Så och jag gjorde illa mitt finger ganska mycket. Och nu är det typ uppsvullet och jag har jätteont. Men i alla fall, det var värt det för att få den där typ vinkeln och för att få liksom den där close-ups-grejen. Väldigt många av de där, heter andra fotbolls- och statisttjejerna eller vad man ska säga. Eller fotbolls soccer extra girls eller vad man ska säga. De typ så här gav mig tummen upp och sa typ skitbra, du kommer få jättemycket typ så här FaceTime och sådär. Och vilket, oh gud, de här tjejerna på den här inspelningen, de var jättesnälla. De var mycket mycket snällare än väldigt många jag har träffat här, som har varit väldigt egocentrerade och är typ så här ganska, kan vara lite så här, liksom jag pratar inte med dig, whatever. Och ja, folk kan vara lite dryga som sagt. Men de här tjejerna var i alla fall jättegulliga och vi hade väldigt kul. Vi pratade om väldigt mycket olika grejer. Jag verkade vara den yngsta där. Alla verkade ha typ så här gått ut college. Så de var typ i 26-årsåldern väldigt många och så. Så jag var definitivt yngst där. Jag har absolut inte dåligt samvete för att jag skippade skolan nu efter den här dagen, för jag tycker att det var väldigt värt det om man tänker på hur stor filmen var och så, och vilka skådespelare som var med i den. Så jag känner mig ganska nöjd att jag skippade skolan faktiskt nu efter den här dagen. Jag hade väldigt dåligt samvete för det i början, men nu känner jag mig väldigt väldigt nöjd. Men det var väldigt kul och ja, jag träffade kändisar idag. Jag antar att det var lite kul också. Jag vet inte riktigt. Jag känner mig mer typ så avundsjuk att liksom så, "Åh, jag vill också skådespela." Och jag vill liksom också ha liksom talroller och sådär. Men ja, det var väldigt kul. Jag tycker hela den här inspelningsgrejen, alltså hela den här inspelningen var väldigt väldigt kul, för vi fick göra roliga grejer. Jag fick liksom vara involverad i något hela tiden eftersom jag var på det blåa laget som var typ huvudpersonens lag. Och jag fick väldigt mycket FaceTime. Jag var med i den här, vad heter det, inkastningsscenen. Jag kastade in bollen. Jag fick dra bort huvudpersonen med två andra tjejer från en annan tjej när hon började slå henne. Och sen så fick jag vara med i en scen när huvudpersonen stormar av planen och så. Så det var mina typ såhär close-up-scener, tror jag. Och så. Vilket jag känner mig väldigt, väldigt nöjd över. Och så. Och det ska bli kul att se den, för att det verkar vara en ganska kul film. Jag tror att filmen heter Spirits Within Chloe, och den här Chloe-personen var hon Jennifer. Alltså förlåt att jag inte kan typ skådespelarnas typ efternamn eller någonting, men alltså jag är inte så där jättebra på kändisar. Om jag får vara helt ärlig, så är jag inte, så bryr jag mig inte särskilt mycket om kändisar. Men jag hoppas att ni förstår på min förklaring, det jag förklarat, vilka de är och så. Men i alla fall, hon är huvudpersonen då, och hon ska typ, jag antar att hon ska bli typ så här possessed med typ spirits eller någonting. Jag är faktiskt inte riktigt säker, men det verkar vara typ någon så här exorcist movie, vilket jag är inte riktigt säker på vad det betyder, men det var det alla sa i alla fall att det skulle vara. Så ja, tydligen så ska det vara en sån film, vilket jag inte är riktigt säker på vad det är. Och så. Och förlåt att jag sitter alltid i bilen och pratar och så och berättar om saker. Jag försöker bli bättre att ta upp kameran typ hela tiden, men som sagt, man blir väldigt distraherad på de här inspelningarna och oftast man har ganska mycket att göra. Eller typ så här, eller oftast har man inte så jättemycket att göra, men
ibland, jag ska inte säga alltid, men på den här inspelningen så var det i alla fall jag hade någonting att göra oftast hela tiden, så eftersom vi i det blåa laget blev typ använda hela tiden och så. Men jag vill bara liksom visa alla liksom stadier eller alla liksom typ så här detaljer av de här liksom, att okej, nu sitter vi och väntar, nu typ så här, nu spelar vi in, nu sitter vi och väntar igen, nu spelar vi in igen, nu sitter vi och väntar, nu går vi på lunch, nu efter lunch så spelar vi in igen, eller typ så här, ifall, alltså alla de här liksom jag vet inte riktigt, men oj, hjälp, alla de här, vet du, typ så här, ja, allt man går igenom under hela dagen liksom, så man får följa med absolut allt, liksom genom allt, om man säger så. Men det är lite svårt, för jag är inte så jättevan att blogga och så. Men ja, jag ska bli bättre på det i alla fall. Får jag hoppas. Men jag hoppas att ni tycker att det var kul i alla fall att se lite granna hur det gick till och sådär. Och jag ska bli bättre på videoblogga, jag lovar. Men det kan ta lite tid, så ni får liksom, ni får vara ni får vara tålmodiga och så. Och nu ska jag sluta babbla, för att jag är en sån här person som bara kan babbla om ingenting under en väldigt lång tid. Så jag hoppas att ni tyckte att det var kul i alla fall. Jag tyckte att det var jättekul. Det här var typ den roligaste inspelningsdagen jag någonsin har varit på. Och ja, så ses vi snart. Hejdå.